Tre raka matcher utan förlust för BP under juli månad. Nu kliver in i augusti månad så väntar Djurgårdens IF på hemmaplan Tele2 Arena för den här gången. Tränare Robert Björknesjö, vad är dina tankar om tidigare matcher och matchen som kommer? Ja, tidigare matcher tycker jag har varit en jättebra inställning. Mycket bra försvarsarbete som har mynnat ut i att vi har fått ett bra passningsspel. Vi har egentligen fyra riktigt bra matcher på rad tycker jag. Kalmar två matcher, Göteborg en match och Öster då. Så men det känns som vi har fått nytt liv i gruppen igen och det känns toppen. Har ni snackat någonting speciellt om själva känslan i gruppen att ni vill att måste jobba tillsammans för att hänga kvar i Allsvenskan? Nej, det har vi inte pratat om. Vi har ju fokuserat varje vecka på vad som är viktigast inför just denna match. Jobbat mycket med våra grunder, repeterat sista månaden egentligen skulle jag vilja säga och hittat tillbaks lite till våra grunder. Nu väntar Djurgårdens IF. I våras blev det 1-1 på Stockholms stadion. Nu är det Tele2 Arena som väntar. Vad har du att säga om motståndet som redan har mött en gång? Ja, det är ett bra lag. Vi har mött dem en gång men det var en fas där både Djurgården och vi var inte riktigt lika bra som vi är idag. Båda lagen är klart bättre idag så det kommer bli en jämn match. Vad kan du säga till de som kan tänka sig att gå på den här matchen? Kommer det bli en bra match att titta på? Ja, det tror jag. Jag tycker att både Djurgården och vi har spelat rätt så bra på sista tiden och det blir nog en sevärd match. Hur är läget i BP:s trupp idag? Unge Jesper Karlström har ju fått spela sina två första allsvenska matcher. Finns det chans att man får se honom igen? Absolut, han är med. Och i övrigt är det några skador som tillkommit under sommaren? Nej, det är Gabi Öskan som gjorde ett inhopp här mot Göteborg som tyvärr har fått en reaktion efteråt. Så han är borta men resten är dugliga.